Hej! Oh, vilken dag. Men, vad håller du på med för någonting? Steker kantareller, som jag har plockat idag. Men vad i herrans namn steker i? Jag steker i. Men vi har smak. Margarinstekta kantareller. Ta nu småret här, så börjar vi om från början. Här är kantareller. Det är det ju inte. Titta här.